En veganlöpe. Tack. Det är ledigt här. Visst. Hela världen är en teaterscen. Och alla män och kvinnor bara skådespelare. Det gör entré, det gör sorti. Det är Shakespeare, som ni behagar. Man kan fundera på det. Om det är så. En sak som jag brukar fundera på. Ja? Jag funderar på hur stor del av livet går åt till att fundera på det. Normalt alltså. Vad tror du? Det beror kanske på hur mycket tid man har att fundera. Alltså. Och så beror det kanske på hur ensam man är. Man kan ju välja själv att vara ensam. Visst, det är klart. Nej, jag menar inte att ensamhet skulle vara någon skamlig sjukdom. Inte alls. Jag heter Hanna. Jag heter Jens. Får jag bjuda på en liten kaka? Nej. Hanna Andersen går andra året på gymnasiet. Fast idag har jag tagit ledigt. För att jag kände för det. Jens Noslin, gymnasielärare i samhällskunskap och historia, ledig. Typiskt. Vart man än går så kommer lärare och kolla en. Jag är inte bara lärare, också människa. Tvåbarnspappa till exempel. Mm. En lärare som är människa också. Det måste vara en väldigt sällsynt sort. Det kanske jag är. Det är vi alla kanske. Nej, nu måste jag snart bli lärare igen. Jag brukar sitta här på måndagsförmiddagarna. Vi kanske ses. Kling, ling, ling, ling. Vad betyder det? Det är ett varningssystem jag inbyggt. Mot män. Jag är inte bara man, också människa. Hej.